Elefanten i rummet mellan Mark och Caroline i Stjärnorna på slottet. Mark Levenguds ex-make Jonas Gardell har genom åren uttalat sig syrligt om Caroline av Ugglas. Nu möts Mark och Caroline i premiäravsnittet av Stjärnorna på slottet. Det är dags för en ny säsong av Stjärnorna på slottet och i årets uppsättning ser vi inga mindre än artisterna Caroline av Ugglas och Sanna Nilsen, programledaren och författaren Mark Levengood, stjärnkocken Marcus Samuelsson och OS-medaljören Pernilla Wiberg. Nytt för i år är också att Tarek Taylor för första gången inte kommer att laga och servera maten på slottet. Istället ser vi den prisade kocken Frida Ronge. Tarek tackade nej det här året då han helt enkelt inte fick ihop sitt schema vid inspelningsperioden, säger SVT:s projektledare Anna-Maria Nildén om orsaken till Tareks beslut, till TV4. Först ut att ha sin dag i programmet är den excentriska artisten Caroline av Ugglas. Hon har gjort en mängd låtar men är nog för gemene man mest ihågkommen för sina starka bidrag i Melodifestivalen. Låten Snälla, snälla tävlade hon med 2009 då hon kom på en andra plats. Fyra år senare ställde hon upp igen, denna gång med låten Hon har inte. Båda låtarna har hon skrivit ihop med maken Heinz Liljedahl, som hon varit tillsammans med i över 26 år. Jonas Gardells elaka kommentarer om Caroline av Ugglas, detta har hänt, Gollum. Exakt hur det första mötet mellan Mark Levengood och Caroline av Ugglas var kan endast spekuleras i. I samband hennes melloframträdanden har nämligen ex-maken Jonas Gardell skrivit en del syrliga kommentarer om artisten på sin Twitter. Något Nyheter 24 var först med att uppmärksamma. Lite creepy att Caroline av Ugglas sjunger en låt till sin otrogne make och att det är han själv som skrivit låten, skriver han efter hennes nummer 2013. Ett inlägg många reagerar starkt på i kommentarsfältet. Usch vad lågt, till och med för dig, skriver en exempelvis. Det hindrar inte Gardell från att ge sig ut med stridsyxan igen, fem år senare, då av Ugglas är med i Melodifestivalen igen. Rör sig inte Caroline av Ugglas som Gollum, karaktär i Sagan om ringen, reds Annem, hela tiden. Caroline av Ugglas som sexet på Kungliga slottet. I programmet är Mark och Caroline i alla fall till synes oberörda. Artisten delar med sig av en mäkta annorlunda berättelse som Mark visar stort intresse till. Folk håller ju på med 10 000 metersklubben och allt det där och jag är ju med i alla klubbar för det är ju busigt. Och då hade jag ju slottet och vi knullade på slottet, säger Caroline i programmet och menar alltså det kungliga slottet. Hon hade nämligen tillträde genom sin farmor som arbetade med att restaurera kristallkronorna där. Jag blir så imponerad, jag vill också göra det. Kan man se rubrikerna framför sig, Mark tar gatpojke på dejt på slottet, säger Mark skrattandes, i programmet. Stjärnorna på slottet sänds i SVT 1 klockan 20 på lördagar, med start lördagen den 6 januari.